Tju, kapten Börje här. Det är Magnus vlogg. Aj, jävlar vad det är roligt. Idag, eller nu tänkte jag köra lite review på, eller review, vad ska man säga? En Gameboy-samling. Först har vi Gameboy här. Gameboy, det här är en Gameboy Color. Kommer jag undra om det är... Va? Kommer det ut 98? Helt jäkla otroligt. Trodde det typ var 95 eller något. Tydligen så kom det ut 98. Väl sent kan jag tycka. Jag tror första Gameboy kom ut... Kan det ha varit 89? Kanske har 91? Jag vet inte. Nej. Det fan var ju 89 eller något. Men jag tänkte i alla fall visa de spel jag har hittat som jag har till. Se. Lägga upp dem lite. Fint. Så, nej! Fan, nej! Det jag tänkte börja med, det hade jag i... Jag har ju två stycken. Fan, tog den vägen då? Ingen aning. Det var Tetris är det. Det man fick med i alla fall. När man köpte första Gameboy. Och Tetris, det är ett spel som håller än. Tycker jag. Alltså det är... Det är ungefär som om man är uppvuxen med Space Invaders på... Ja, då vet man. Det är ett spel som inte går ut i tiden. Space Invaders, det är ett annat kul spel. Men det tycker jag är för svårt. Man får vara glad om man kommer till andra, tredje banan liksom. Ungefär som Pac-Man när jag lirade det. Det var ett helskott där. Ser bara kommer in på spel. Men i alla fall var det Tetris, så det hittar jag inte här. Dock har jag ett spel med sånt här skydd på. Riktigt. Får jag inte ut det? Vänta. Ska lägga er ner lite grann. Får ni titta på mitt fina tak. Fina tak. Jäklar vet du. Det här såg fan inte okej ut. Det är... Super Mario World. Nej, Super Mario Land, ursäkta. Första Mario-spelet till Gameboy. Och faktiskt så tycker jag att det här är en av de bästa Super Mario-spelen som har släppts. Än idag. För jag tycker det är det här klassiska 2D från, eller ja, vad fan heter det? Sidskrollande. Vänster till höger. Och så är det fullsmackat med grejer som inte har varit i de andra tidigare Mario-spelen. Så här du kan åka ubåt och skjuta, du kan flyga flygplan. Liksom. Massa sådana grejer. Det tycker jag det här gjorde så att det vart riktigt superbra. Så det... Oj. Fan, ska vi ta? Vi tar det här. QX. Eller vad det heter. Quix. QX. Jävlar. Jag kan dock säga att jag aldrig har spelat två player på Gameboy förut. Jag höll på att leta ifall jag hade en sån här extra sladd nu, men det hade jag inte. Får fan skaffa det en gång. Jag vet inte vad jag ska säga om det här. Kult. Men blir lätt krångligt. Eller är det jag som inte orkar tänka? Där tar det slut i hjärnkontoret för mig, vet du. Ett spel som jag ville ha när jag var liten, som jag skaffade på senare år. Biljard. Biljarden, biljarden. Sånt tycker jag är roligt. Lika där, två player. Fan också. Skaffa det, ja.
Jag kommer det till. Som jag ville ha när jag var liten, som jag skaffade på senare år. Gud, jag tycker det här är roligt. Motocross Madness. Nej. Motocross Maniacs. Fan, också två player. Det var ungefär som... Eller ungefär, ja, fan får man säga. Det var som Exit Bike till Nintendo, fast jag tycker det här är fan så mycket coolare. Eller jag vet inte om man kan göra banor på det här. Jag har inte kollat upp den. Hoppas man kan det. Det vore helt fucking awesome. Men det här... Jag ville ha sedan jag var liten. Står när det här kom ut? Nej, inte vad jag hittar i alla fall. Och det är sätta i det. Gå på 2 sekunder. 3, 2, 1. Ja. Hallå. Vad fan dog du för? Kom det inte upp originaltexten? Jo, Nintendo. Game War. Men nu. Mini. 91. En DS som, eller en Game Boy som jag skulle vilja ha, det är den här, vad heter det, Game Boy när man som det var dubbellucka på. För det är så jävla bra lampa i dem. Advance, Game Boy Advance. Andra grejen där de gjorde. Första Advance, helt värdelös. Ingen bra lampa i den eller. Jag tror det. Här köpte jag på senare år. Balloon Kid. Riktigt awesome. Fan, det är 2 player på typ alla de här awesome-spelarna. För att Super Mario. Jäklar vad jag måste skaffa en sån här sladd. Måste in och beställa idag. Även... Jag måste kolla, jag har 2 Gameboy. Jag måste kolla ifall det andra fungerar. I sådana fall, de jävla blir det sladd att jag beställer det som jag kanske har 2 player. Balloon Flight, nej det kan inte jämföras med Balloon Flight heller. Det är såhär sidskrollande balloonäventyr. Alltså det här, awesome. Har en Gameboy, skaffa. Kul. Det ser jag. Bara massa 2-player-spel. Tennis. Jäklar vad jag sitter och kör det här i bilarna. I bilen. Nej, åker bil. Sitter i baksätet och lirar tennis. Awesome. Går igenom lite fort nu. Här köpte på Boa. Hudik. Så en jävla massa. 14 i ett spel. Massa bra spel. Men den här funkar inte. Kassetten är... Jag vet inte, jag får testa att ge rent den. Jag vet ju inte ens om man ger rent de här. Jävla topsar. De säger att man ska ha tops och en jävla... Fan vet jag, en jävla... Sprit. Nej men, något sånt där. Jag får väl sitta och köra med det någon dag. Här hade jag också när jag var liten. Åh, titta, en player på det här. Alleyway! Vad fan heter det? Det finns ju många ord på det här spelet. Kom inte på dem. Ruggigt klassiskt spel. Men även en liten bricka som ska styra en boll och sen en massa jävla pluppar i luften. Jag vet fan. Awesome. Klassiker. NBA. Jam. Jag vet inte, jag har nog knappt kört där. Helt otroligt. Ha! En player på ett basketspel. What the fuck. Här brukar jag också köra i bilen. Awesome. Track and field. Blir riktigt sånt här. Gamla Nintendo tillbaka grejer när man kör på 2 knappar så här hyper. Och här har vi mästerligt. Jag vet inte ens om det är 2 player.
Nej, jag vet inte. Game Boy Gallery. Är det första? Jag tror det är första. Är från Game & Watch-serien. Är det gamla Game & Watch. Och sen så typ Game Boy gjort om lite nyare variationer på dem med Mario-karaktärer och sånt där. För er som gillar Game & Watch. Alltså jag älskar Game & Watch. Eller ja, inte alla spel. Men det är många som är hur roliga som helst. Man kan sitta och spela ihjäl sig på dem. Jag tycker de är fan lika beroendeframkallande som Tetris, som inte mer. Cirkus och fan, alltså det finns hur mycket olika som helst. Det var typ alla jag hittade. Och jag har Super Game Boy. Jag har Super Nintendo. Funderar på att skaffa Retron 5. De har kanske alla konsoler är typ nästan gamla. Hela maskin kan du köra. Nintendo. Är det ja. Svenska. Nintendo. Du kan köra Super Nintendo. Alltså, de vet jag inte ifall det är svenska. Eller jo, det kanske är. Jag vet inte. Sen kan du köra Famicom. Jag tror det är Nintendos spel från Japan eller något. Eller om det är Amerika, jag vet inte. Eller om det är Super Famicom kanske, jag vet inte. Sen har du Sega Mega Drive. Eller om det är Sega Genesis från Amerika, sen kan du köra. Jag tror du kan koppla in en grej så kanske original gamla Sega Master System också. Så kan du köra Gameboy-spel som jag visar upp nu. Gameboy Color och Gameboy Advance-spel i den. Allt i ett. I en liten manick istället för att ha hur många konsoler som helst. Eller ja, de flesta kör väl ROMs nu liksom på datorn. Jag är så jävla dålig på att skaffa sånt så jag vet inte. Men jag gillar gamla spel så köper jag dem. Jag skiter i kartonger och sånt där. Annars kostar det skjortan. Hur saker de funkar. Testa dem och kolla så att de funkar liksom. Så då håller jag mig till att köpa från affärer eller internetbutiker. Det får det fint så länge. Ser jag min näsa börjar paja. Måste dricka kaffe. Det får det fint. Ha det gött. Hoppas ni likar den här videon. Eller, för jag vet inte. Vad det enda jag kom på att göra nu liksom. Får gärna kommentera. Vad fan säger jag? För lärde mig att jag. Ja. Vi hörs mina vänner. Tjo och sim. Ha det gött. Peace. Ja, det stannar inte. Peace. Två fingrar. Fattar du? Nej.